moraliskt oacceptabelt. Och man kallar det antikyriskt eftersom man tycker att det redan pekar ut den skyldiga. Ryssland har också sagt att man kommer försvara Saddam offentligt och allt tyder på att man nu kommer lägga in sitt veto mot resolutionen. När det gäller USA så har man ju fördömt den här misstänkta gasattacken. Men hur är Vita husets inställning till president Assad? Det här, hela den här attacken nu kan man nog se som ett av Trump-administrationens svåraste utrikespolitiska test så här långt. Precis som andra länder har man riktat skarpa uttalanden mot Assad-regimen och fördömt det som hänt. Och man riktar också kritik mot Ryssland som man säger att sätta mer press på Assad-regimen. Men vad man däremot inte gör är att kräva Assads avgång. I förra veckan så sa utrikesminister Rex Tillerson att Assads framtid ska avgöras av det syriska folket. Ingenting tyder på att man ändrat uppfattning kring den frågan trots fördömandena. Mamma, får jag räkna? Ja, du får se sen. Slingorna är under resultatet eller om det handlar om att vi finska eller